Vad händer här då? Banor. En liten plutt. Det är spännande. Det är kul det här, Assar. Han verkar tycka att det är ganska skönt. Ja. Sprattlar lite. Njuter du? Vad ser du för någonting? Du tittar inte in i kameran i alla fall. Är det här som åker omkring? Jag vet inte. Vad har du gjort, alltså? Det kanske är tvål. Oj, vad var det? Mer åkte det än i alla fall. Lilla busunge. Men söt är det i alla fall, nu är det.